Is all in yester, som vi min sann. En sån typ av gäst brukar vi inte ha ofta här. En sån from gäst i de här, i det här djävulens boning. Djävulens boning här va. Jo i alla fall, han är munk. Han heter Sven Lidén. Du är munk, vill du berätta var du är munk någonstans? Då kom det ut en vit vätska. Det måste vara helig vätska, tänkte jag. Och just då, när den heliga vätskan gick den grand. Och jag kände så förlösande känsla lite. Och därefter har jag hållit på varje afton och morgonbön att göra den här extra böneritualen. Men nu kommer det inte så mycket, nu kommer det vara en tehyllning här. Så jag har slutat med att tänka det på altaret.